Vilken tisdag vi ska ner i gruvan och gräva efter aktiecase. Sen ska vi också fundera på analytikercykeln och när en dollar kommer kosta 6 kronor igen. Varmt välkomna till Börslunch. Dollarn kostade 6 kronor när jag flyttade till USA 2011. Men nu ska jag hälsa välkommen istället till våra gäster och till tittarna. Christer Linde, aktiestrateg på ABG, och Fredrik Skoglund, FE-fonder Original Gangsters, båda två sen Börslunch. Arla Gryning var ni här. Första frågan, Boliden och Lumi, dagens vinnare. Jag vet inte om det här har med att göra med den här stora affären, men Anglo American och Teck som en kanadensisk gruvjätte ska gå ihop. Intressant tyckte du, värt att nämna. Precis. Anglo, de är 8:e största kopparproducenten globalt och sen Teck är 3:e största zinkproducenten. Och det vi har sett är ju att när det blir konsolidering lyfter ju lönsamheten. Det har vi sett när vi gjort studier på det här. Så det här är ju en trend vi kommer kanske se mer i mining, och då kan man ju tänka att Boliden är 98% free float. Det finns liksom inga starka ägare i det. Och ett fint bolag i grund och botten. Så spekulation kring Boliden, som ofta dyker upp som så här utköpskandidat, lär ju bubbla upp igen. Så tänker vi. Ja, men säkert så. Och jag tror att räntorna har gått ner nu. Och nu kommer de stora mergers och stora förvärven kommer komma nu. För tillväxten är lite skral. Så jag tror det kommer fortsätta vara lite sånt här framåt. Får jag slänga in en affär till som inte var i schemat. Men jag hörde på Rish att Nordea jobbar för fullt med Verisure-noteringen. Alltså gamla Securitas Direct. Det va? Securitas är ett av dina favoritcase. Och du har en kort AI-pitch. Ja, nej, men jag tror att det blir ökat fokus på teknik när Verisure kommer. Och de kommer ha en ganska hög värdering. Och jag menar, idag är väl 50% av EBIT i Securitas teknik. Men i framtiden, de kommer en CMD i vår där de lägger fram nya strategin. Då tror jag de kommer sikta på säkert 75% av Securitas. Man ersätter väktare med kameror och AI och datorer. Så att jag tror att Verisure och Securitas kommer nog jämföras lite mer på sikt. Jag ser fram emot en ny stor notering på Stockholmsbörsen. I övrigt så reagerar jag på börsen idag att Saab är dagens förlorare efter en skeptisk analys från Barclays. Några tankar därifrån, Christer? Ja, vi är ju negativa till Saab. Och det jag noterar bara att titta på det. Saab har ju gått jättebra upp 110% i år och liknande. Men aktien har ju faktiskt sedan april-maj inte avperformat börsen någonting. Och det är lite intressant att se. Liksom lite så här reflektioner. 60 000 aktieägare var på Avanza i början av året. Nu är det 180 000 aktieägare. Och då pratar vi liksom nu. Och då kan man jämföra det med Atlas 75 000, Sandvik 50. Det är lite läskigt när man ser så många privatpersoner gå in i den här teman. Vi har ju sett det förr i andra bolag. Där är lite late to the party. Så att jag tror att det finns vissa risker med aktien. Man ser liksom flödesmässigt framåt. Att många har köpt liksom väldigt sent och kanske inte har så stor kunskap om bolaget. Jag tycker man kan också se det genom när man tittar på ägarlistan. Eller mest ägda aktierna är att vi hittar fler försvarsbolag där som också inte är svenska. Och som känns som att man kanske bara just köpt helt och hållet på temat som har jättemånga ägare. Avslutande reflektion från mig skulle vara att Saab är ju lika ofta dagens vinnare som dagens förlorare. Det känns som att det är alltid upp eller ner 5%. Lite binär. Och då blir det 0 över tid då? 0 över tid har det också varit för HMS de senaste 4 åren. Rusade rejält in i 2021-håsen och planade sen ut. Även om det har varit någon slags EKG. Kapitalmarknadsdag. Ja, ingen död mans EKG. Väldigt levande mans eller hjärtsjuk mans EKG. Ett bolag du gillar, eller hur? Ja, men jag tycker att de har gjort det väldigt bra. Det är nya finansiella mål idag där man ska väl dubbla omsättningen till 2030 och marginalen ska upp lite. Inga stora nyheter, eller hur, Fredrik? Nej, jag tror att det var i linje med analytikernas förväntningar. Så att, lite underwhelming så att säga på engelska. Det var väl därför aktien var upp först 4-5% och sen nu bara upp någon enstaka. Ingen dödmans EKG alltså. Ola Rolén har sålt sina sista aktier i Hexagon. Eller så har han inte det. Först trodde vi det, sen fick vi reda på att han har kvar några aktier för några miljoner eller några tiotals miljoner kvar. Intressant tycker jag. Får se om det där Greenbridge heter det, kommer till börsen någon gång efter Verisure. Vem vet. Dynavox ska vi prata om också. Den gillar du och den har gått på tåget och du gillar den också. Ja, jag och Fredrik tycker mycket om samma bolag här ju. Och vi som ABG gillar det också. Ja. Alla gillar Dynavox. Vi gör ju fina saker. Precis. Och då ska man ju sälja när alla gillar, eller hur?
Nej, inte om caset i grund och botten handlar om att 5% av deras marknad är penetrerade idag och de är marknadsledare. Om den här marknaden blir 20% penetrerad, då växer ju de 3 gånger. Och vi är i den fasen just nu. De gör ju hjälpmedel för människor som har svårt att tala. Det kan vara autistiska barn eller CP-skadade etc. Och just nu, framförallt kring autistiska barn, så är det en explosionsartad tillväxt skulle jag säga. De växer i storleksordningen 30% organiskt. Och jag menar, efter att ha en sån long runway på marknad så skulle det här kunna fortsätta i många år till. Då. Så att, på lång sikt så tror jag definitivt inte man ska sälja Dynavox. Tankar om vad tänkte möjligheterna i marginalen? Vi har ändå sett att det varit en viss havsståndseffekt när vi liksom får omsättningen som växer på. Nej, men jag tror de bygger ju bolaget för att vara väldigt mycket större än idag och de har väldigt hög kostnadskostym idag egentligen. Så att bruttomarginal 70%. Jag tror ju att marginalen på sikt, det skulle kunna vara 20% plus. De har ju som mål så att jag tror att marginalen ska nog snarare upp än ner i framtiden. Ner ska vårt grannland Danmark, rakt ner i toaletten. Eller i alla fall så är förnekelsefasen över lite grann för den danska cykeln. Vi har ett par bilder ifrån Christer som rör bland annat Novo Nordisk förstås. Allt går i cykler, ser bara Danmark som exempel. Det kanske var ett dåligt intro här, lite taskigt. Nej, men alltså, det är inget fel på Novo Nordisk. Det är ett fint bolag, de har gjort mycket bra saker. Men en gång, man går tillbaka några år, då var det 35-40 gånger årsvinst man betalar för och alla tyckte det var ett bra bolag. Men någonstans, med sådana värderingar blir det väldigt skört för förändringar. Nu har det kommit ganska mycket negativa nyheter kring sektorn. Det blir mer konkurrens med sina produkter. Och nu pratar vi 12 gånger vinsten. Och det är ju så att det var ju väldigt många som köpte in sig Novo på det här temat. Och så blir det liksom någonstans, så blir det som att det blir en crowded trade helt enkelt. Och helt plötsligt så 10 års avkastningar mot danska Smolgas är borta på ett år. Så att det visar ju också någonstans att man kan inte gifta sig med aktier. Definitivt inte. Och nu hela danska börsen har ju lite problem just nu. Det drabbar ju inte bara Novo Nordisk. Gabriel nämnde ju så här förnekelsefas som känns lite att så här, aktier börjar falla innan alla analytikerna hinner komma ikapp med sina estimatrevideringar. Några tankar kring det som ett fenomen? Jag noterar det är just studera analytikers rating. Jag vet jag Fredrik tycker är ett ganska spännande ämne, men man ser ju ofta vid de här tipping points någonstans att man ser väldigt stor andel köprekommendationer ofta när aktien har gått väldigt bra och värderingen skenat iväg för att man orkar inte stå emot. Medan 2008 och 2009 när vi hade förra finanskrisen, jag menar, då var det så mycket säljrekommendationer för att man trodde att jorden skulle gå under. Och det är väl de där extrempunkterna som är intressant att studera. Så jag tycker att studera rekommendationer och ändringar är ganska intressant som mått att förstå lite grann hur sentimentet och liksom conviction levels är där. Men den här tabellen var ju väldigt intressant. Du ser att rekommendationerna har nu börjat komma ner i Novo Nordisk långt efter att kursen har kommit ner. Men är det en kontraindikator då? Är det i sig ett argument för att plocka upp aktien? Nej, det har blivit lite giving up, men jag tror också man noterar att först drog de upp rekommendationerna och började falla och sen insåg man att vänta nu, det kommer en fundamental negativ våg och så kastar man in handdiken lite grann. Normalt sett efter sån här kollapsade aktien så tror man att en aktie som har bommat och liksom faller kraftigt ska komma tillbaka och bomma igen. Det är sällan det händer, utan ofta blir det en tragglande resa därefter. Så rent logiskt så ska ju Novo vara ett bolag som blir mer så här tradingaktier framöver, men du kommer dröja länge innan det kommer tillbaka till gammal glory. Novo är nya Ericsson alltså? Eller Atos? Jag kommer ihåg från när jag jobbade på förvaltningssidan att det vi tittade på var fiskekrokarna. Att liksom när det har bottnat ur men det vänder uppåt, att du kan missa lite resa för att istället vara säker på att det rör sig uppåt. Hur mycket bryr du dig om rekommendationer från analytikerna? Nej, men det gör jag väl lite grann så, men sista 4 åren har ju världen varit väldigt konstig och jag tycker att det har blivit, det var jag är gammal, det var bättre förr för att följa sådana här bitar tycker jag. Nu är det
Det har varit väldigt annorlunda. Jag tror i Novo, det är ju, man försökte pusha Sobi för mig idag. Ja, du har ju fortfarande problemet i läkemedelssektorn i USA. Att Trump, man vet aldrig vad han säger. Och det tror jag är huvudproblemet varför Novo har packat ihop. Liksom. För de har ju hotat och måste sänka priset och så här. Så då blir ju investerare väldigt osäkra. Och vi vet fortfarande inte vad Trump kommer göra i läkemedelssektorn. Så därför tycker jag Sobi och sånt där, det är för tidigt. Vi har ingen aning. Tullar, det har vi gått igenom nu. Men läkemedel och semiconductors, det ligger fortfarande kvar lite som en våtfilt. Men inte över Dynavox, hur var det nu? Nej, precis. De är och då är det då, i Dynavox så är fallet då 70% bruttomarginal och du har 95% av marknaden har ingen produkt idag. Så att det finns otroligt mycket tillväxttakt. Så att även om det finns hot så är liksom möjligheterna så mycket större. Jag trodde man var undantagen från tullar på något sätt. Jag tror Ja, men det är man. Men skulle det komma tullar, så när du har en så, det gäller även Bunsport, om du har så hög bruttomarginal, ja, men då kan du höja, du behöver inte höja så mycket för att motsvara, alltså klara av att hantera den prishöjningen. Vi ska prata ännu mer läkemedel på fredag, kan jag avslöja redan nu. Bra. Och nästa tisdag tror jag. Det här är också en sektor som allt fler analysfirmor, inklusive ABG tror jag, gillar mer och mer nu. Men nu går vi vidare. Nu har en HM-graf också, apropå gamla darlings som tappar kärlek hos analytikerna. Christer, några tankar här? Ja, alltså om man tittar på det här är andelen köprekommendationer och den ligger om 10%. Så 10% av analytikerna har köper. ABG råkar vara en firma som har köpt då. Men det jag tycker är intressant, då är man inne i det här giving up-stadiet, att alla har gett upp caset. Det är ett tråkigt värdebolag som inte kommer att röra sig. Och då blir man lite nyfiken. Vi hade samma situation i telekomsektorn för ett år sedan ungefär. Och jag tänker lite grann, man zoomar ut, H&M, det är ju ett bolag som absolut, då Persson-familjen äger 72%. Hedgefonderna är korta 9%. Du har en div på 5%. Och visst, vi ser nu lite såna här saker med spelar till valutan, att faktum är att H&M är de som faktiskt gynnas av den här dollarförsvagningen nu mot euron. De påverkas positivt av det. Lite billigare kostnader för transporter också. Så de har ju med sig det saker. Så att skulle det komma in, förutom att det finns ett värdestörre bolag, någon liten trigger att de får lite bättre försäljning och så vidare, så är det här bolaget, jag tror nedsidan är väldigt begränsad. Får någon liten trigger så kan det här bli bolag som får fart, för det finns så få naturliga säljare i aktien. Så analytiken är upp, nedtryckt. Spännande. Jag har 2 reflektioner. Den ena är att det såg ut som det var en liten fiskekrok i hur estimatrevideringarna sett ut. Nummer 2 är att jag nu på nästan månadsbasis får mejl från H&M om att de har 20% rabatt online. Och jag vet inte vad det ska betyda, men det får jag nog klia lite i fingrarna. Alltså marginalpress. Tackar för eller mer förköp. Vi har en Tele2-bild också, apropå teleoperatörer som på något sätt har kommit tillbaka in i analytikervärmen. Ja. Eller? Men det var, backar man ett år, det var 30% för köpkomissioner, nu är det 60% köpkomissioner, aktien upp 50% i år. Och det har hänt jättemycket i bolaget, de franska aktörerna är inne och kör spelet hårt, men den är upp väldigt mycket, värderingar stuckit iväg. För mig blir det här lite en varningssignal att den här aktien har liksom, det är mycket som är redan upptäckt i caset, antagligen. Och det är det. Men det kan absolut, det kan fortsätta gå, men jag menar, det är åtminstone en signal som skickar ut att man har slängt in handduken till och sagt att nu är det ett bra case. Och multiplarna har ju stuckit iväg. Så att, Ska vi prata lite mer om att det var bättre förr? Nej, men och en grej som har förändrats sista åren, på tal om det är bara ett sidospår nu, men det är ju att globalfonder har blivit så mycket i legio och i fokus. Och man ska komma ihåg, världsindex, det är väl 65-70% dollarexponering. Och där, om det skulle komma liksom, dollarn är nog risk att den fortsätter ner som många tror. Liksom. Då är det kanske bättre att ta hem de vinsterna och investera då i småbolagsfonder, så det blir bättre för då, eftersom jag håller på med småbolagsfonder. Du talar egen sak, men det är ett intressant resonemang. Vi tittade i morgonfrukostprogrammet som vi gör, så hade vi en dollar-SEK-graf och där ser man ju att kronan har faktiskt brytit ut uppåt efter en stunds sidledes rörelse. Nu är inte hela världen, handlar väl inte om svenska kronan och dollarn, men euro, har du någon eurospan? Kronan handlar nog mot euron mer och så handlar euron mot dollar. Och där,
dollarn har ju varit tuff nu och så får vi se vad som händer framåt. Men det verkar ju få lite mer inflation där och lite lägre räntor. Så att, men det finns nog de som tror att dollarn ska fortsätta försvagas. Men det här talar också mer för att äga då svenska småbolag? Ja, alltså egentligen, svenska, om man ska ta sin pension i Sverige så skulle jag föredra att ha en stor del av mitt sparande i kronor, inte i dollar. För att vi vet ingenting vad som händer med dollarn på lång sikt. Sen är det också så att om man tänker storbolag mot småbolag så är ju storbolagen mycket mer dollarexponerade än småbolagen. Småbolagen finns vi har ju 400-500 bolag vi kan investera i. Storbolagen är 30 bolag. Så att, men jag tror även att småbolag gynnas mer, eller missgynnas inte lika mycket som storbolag gör om dollarn skulle gå ner. Det var min poäng. Vi hade en dollar-SEK historikgraf uppe som visade bland annat den här fantastiska tiden när en dollar kostade 6 spänn 2011 någonstans. Christer, några tankar där? Alltså två grejer är att man kan prata eurodollar, men det finns ett index som heter DXY, US-dollarindex, som det är liksom dollarn och hur den går. Och går den ner, då går dollarn ner i kraft. Jag tror man måste ha med sig, den kollar jag väldigt mycket med svenska kronan mot dollarn. Men titta tillbaks. Det har varit perioder där dollarn stått till 6, så gått till 11, så gått till 6 och till 11. Det är stora rörelser. Och det man ser nu är ändå den politiska debatten. Att Trump vill ju lösa underskotten. Han vill få ner dollarn. Det kommer sänkas räntor från USA troligtvis. Kina, den här konferensen hade Kina nyligen, och Kina är en stor ägare av amerikanska statspapper. Om man lägger ihop allt det här så troligtvis så är dollarn svagare om ett år än nu. Även om jag har hört de flesta som har varit i EFN säga att valutor är svårt, och det håller jag med om. Men best guess kanske ändå att det kommer vara en förutsättningar för försvagad dollar. Och då kan man slås av att svenska hushåll har ju investerat extremt mycket i globalfonder via PPM och tjänstepensionslösningar. Väldigt dollarberoende. Jag tittade idag, amerikanska börsen är ner 7% i år. Och då tänker man, hur är det möjligt? Det har gått upp. Men det är den här valutan som slår så otroligt mycket. Och det tror jag inte riktigt alla är med på i marknaden riktigt. Så därför är det intressant att liksom tänka valuta. Ja, och fundera på, kommer jag använda mitt sparande när jag går pension i kronor eller i dollar? Det tycker jag är den viktigaste frågan. Och så får man välja vad man vill ha för exponering, för det blir spekulation. Jag undrar om storbolagen i Sverige är mer drabbade, för vi pratar mycket om dollar-kroneffekter i rapportsäsongen. Exportbolag drabbas ju hårt av det här ändå. Estimaten kommer ju gå ner i så fall. Och sen så tror jag en liten dold påverkan. Alltså, om vi får starkare krona så kommer vi importera deflation. Och då kommer vi ha lägre ränta här. Så det är dåligt för bank också. Det är inte bara verkstad det är dåligt för. Så att det gynnar ju, men det är så, småbolagsdelar, men fastighet är en lokal business. Vi såg att Tele2 har gått väldigt starkt. Ja, det är en lokal business i kronor. Det finns säkerligen de som redan har tänkt på det här faktiskt. Tror ni att vi kommer nå 6,50 då, eller 11 kronor? Jag får skjuta in en grej för det. För det första så tror jag liksom man underskottar krafterna både uppåt och neråt. När man tänker, oj vad mycket det har gått, ja då går det mer. Oj vad lite. Det är alltid kraftigare rörelser än man någonsin jag tror. Sen är jag inte lika oäven så här positiv till small caps kontra large caps. Vad du är, Fredrik, vi kan ha lite olika åsikter där. Jag tror att inom large caps finns det väldigt mycket värde och intressanta idéer, och jag tror inom small caps finns det ju det är så enorma skillnader mellan bolagen, utan det blir mycket stockpicking. Men som tema Sverige, absolut. Man kan bara ta ett exempel. Hexpool, ett väldigt tydligt verkstadssubstitut eller verkstadsexponering. Ja, det är väl 8-9 gånger ebit nu. Och så tittar vi på Sandvik, liksom all time high. Det är samma cykel. Det ena är ett stort bolag, det ena är ett litet bolag. Alltså de mindre bolagen har helt annan värdering idag jämfört med, och det är nog på en historiskt stor skillnad faktiskt. Mindre bolagen i blått längst ner i den här grafen. 1 minut kvar av programmet. Fredrik Skoglund har på sina bara knän bett att få prata MTG innan vi slutar. Men det var faktiskt på temat det här som vi var inne på lite grann. MTG, den är väldigt lågt värderad, kanske 5 gånger ebit. Handelsbanken lyfter fram den här idag. Och Danske gjorde det här om dagen. Vinstrevideringarna har varit 100% upp sista året, och aktien har gått upp 15% under den perioden. Så det har inte följt med vinsten upp då. Och varför är det så? Ja, men dels är det ett väldigt litet bolag, så att det har inte varit i fokus. Och sen så
Så har vi det här med analytiker. De har liksom också släpat, men nu är det några stycken som lyfter fram den då. Så det ska bli intressant att se om den här andelen köp går upp och att den kan få lite fart. Och sen så har vi ju då, det var egentligen därför jag tyckte att det är vettigt. De har en kapitalmarknadsdag om en månad ungefär, där de kommer berätta om det här stora förvärvet de gjorde. För det är väl ett halvår sedan det kom in. Och sen så det kommer finnas ganska mycket kostnadsbesparingar att göra där också. Så det kommer också vara positivt för estimaten framåt, tror jag. Då. Så det var egentligen därför. Det var ju bra tack. Men jag har ändå haft fler som har lyft fram MTG i programmet också. Ja, inget fel med det. Nej. Vill du säga en avslutande reflektion, Christer? Jag håller på fortfarande att lära mig om MTG, så att lyssna på dig, Fredrik. Där. Ja, men det här kan man ju också bara så här. Du fick inte den avslutande. Jag säger den. Jag har ju 3 söner. Det är inte någon strukturell decline på mobilspel i världen. Det finns det andra sektorer som har strukturell decline, men där är det inte decline. I alla fall inte hemma hos familjen Skoglund alltså. Vi i Börslunch-familjen, som idag består av Elin Wiker, Christer Linde, Fredrik Skoglund och jag, tackar för oss igen imorgon 11.45. Det var riktigt kul. Bra jobbat. Tack. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Tillförordnad ansvarig utgivare i tjänst är Erik Emanuelsson.